Ja, här står vi med lättat ledarpar Mårten Levin och Petri Kaksonen. Vad säger du, Mårten? En sten som har fallit eller på något sätt från Maxima? Ja, eller? Klippblock som har fallit. Ja, det har varit nervöst. Nervöst hela tiden. Men jag har haft kontakt med Skänninge så vi hela tiden vetat förutsättningarna. Så att, nej, det är skönt. Det är riktigt skönt. Ja, Petri, vad säger du om den här matchen först? Först och främst gör vi fantastiskt bra första halvlek. Sen vet jag inte riktigt vad som händer. Vi kan väl vara lite ojämna ibland i matcherna. Vi tappade lite. Var det nervositet som kom in? De tryckte ner det ganska bra i andra halvlek då. Ja, det kan ju vara så att Stjärnor kanske satsade extra hårt på anfallsspelet då. Att vi vart tillbakatryckta då. Men vi skärpte till oss efter 2-2-målet där. Så tyckte att vi tog övertag då i spelet igen och började vi spela. Och jag var väldigt nervös, va? Det kan jag säga. Krisberg i fyran då nu, det är välförtjänt, tycker du? Det var väldigt jämn serie, var det. Och jag kan väl säga då att det är ju tabellen som visar som vilka som är värda att gå. Vad säger du, Mårten? Det har varit en det är spännande resa hela vägen på något sätt. Svårtippad serie. Ja, det har varit väldigt svårtippat. Det har ju bytt serieledare rätt så många gånger. Det är väl det fyra lag som har legat där upp under året. Så att, men som Petri sa, en tabell ljuger aldrig. Nej. Förklaringar till det här då? Vad skulle du, någon speciell spelare eller något speciellt i laget som Jag vill framhålla samtliga. Alla som har varit med och bidragit, även om man inte har spelat i A-laget, så är det viktigt att lyfta fram de som sliter bakom. Gemenskapen, kamratskapen, atmosfären uppe i skogen, den är härlig. Jag vill nämna just det att vi har väl använt 26 spelare alla matcher, och det är ju en del kanske inte har funnit träna så mycket, men sen har de kanske gjort ett mål för oss ändå, fast de har kunnat bidra på det visst också. Att, nej, just det, de här 26 stycken som har varit med har varit oerhört viktiga. Och fyra nu då, nu kommer det gratis samtal till Mårten. Ta det du om du vill. Nej, vi tar det sen. Vad, fyra nu då? Ni följer med båda två eller till fyra? Ja, det som tror jag. Det ser ut så är det väl så. Vad behöver det här laget förstärka? Eller kommer ni köra med samma lag i fyran, tror ni? Eller kommer ni leta spelare nu? Först och främst måste ju träningsstatistiken bli lite bättre. Ja, är det det viktigaste att ni tränar lite mer? Ja, det tycker jag absolut. Kan vi få alla att träna i alla fall två dagar i veckan, så ett stort fall framåt är det. Vad säger du, Mårten, är det någon speciell spelartyp som ni behöver, tycker du? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Men det är alltid välkommet med några nyförvärv när man kliver upp en serie, absolut. Jag menar, att lämna Boren, fyran, för ett steg uppåt, och är det någon som är sugen där, visst, de är välkomna. IFK trillar ner i femman. Finns det folk som vill fortsätta spela i fyran, så likadant där, men trevligast är ju om folk söker sig till oss för att de vill. Så är det. Ja, jag gratulerar så mycket. Så ni har en trevlig kväll och en trevlig vinter, så ses vi framåt tvåkanten igen. Ja, tack. Tack så mycket. Lämnar vi från Stjärnvallen.